Hej allihopa och välkomna till en ny video. Som ni alla säkert vet så kommer det komma ut ett nytt expansionspaket till Sims 4. Och det kommer vara Sims 4 stadsliv. Och ja, jag tycker det ska bli jätteroligt att det ska komma ut och så. Jag vet att det var i tisdags, tror jag det var, som de släppte trailern till det och allting. Och vi fick en massa information och jag gör videon idag, vilket är fredag. Så det är ganska länge sedan det kom. Men jag tänkte ändå visa er lite bilder och prata lite om dem. Vi kommer såklart få med en ny stad i stadsliv. Och här får vi se en bild ifrån. Och jag tycker det här liknar väldigt mycket där Carrie bor i Sex and the City. Om jag inte minns helt fel. Jag tror hon har typ sådana där liknande trappor upp till sin lägenhet i alla fall. Här har vi en bild på någon stor lägenhet. Jag tror det här är typ dörrar där man kan gå in till lägenheten. Det ser ut så i alla fall. Här kan vi se uppe, det här är nog att man kan bo längst upp på lägenheten. Men det ser ut att vara en vanlig tomt där man kan bygga precis vad man vill och det behöver inte se ut som en lägenhet typ. Här är en annan antagligen stadsdel och det ser ut att vara en park och lite andra hus, kanske lite kaféer och sånt där omkring. Och här har vi en sån här matta, eller jag vet inte vad det är, men stimmarna kan i alla fall måla på marken. På den här grejen, vilket jag tycker är jättehäftigt. De kan säkert måla väldigt mycket fina grejer. Och här står de och spelar musik, vilket ser roligt ut. Och kan ni bara kolla på alla kläder. Man ser att det är väldigt mycket nya kulturer i det här spelet. Och de här står här och protesterar. Så det är väl någonting man kommer kunna göra i det här nya spelet. Den här bilden så ser vi hon här som är en sån här statymänniska. Ni kanske har sett sådana ifall ni har varit i större städer. Att de brukar, ja, de vill ju väl att man ska ge dem pengar och de står jättestilla som statyer. Här ser ni lite basketspel så vi kommer förmodligen få en basketplan också i spelet. Vilket jag tycker är väldigt roligt. Kul för ungdomar och tonåringar. Här kan vi se ett tv-rum hos en familj och det ser väldigt kulturrikt ut. Jag tror det kommer bli jätteroligt med alla nya möbler och sådant i det här spelet. Här kan ni se en ny säng som vi kommer få. Äntligen kommer vi få en ny fin säng. Och jag tycker den där ser jättehäftig ut. Väldigt häftiga möbler och eller mönster också på täcket och så. Jag skulle gissa att de här grannarna knackar på för att de har en granne som är väldigt högljudd. Ni kan se att det är en stor musiknot där. Här kan vi se hur en lägenhet ser ut. Väldigt liten och så. Och jag tror att det här är en hiss som vi kan se i mitten här, så vi kommer förmodligen få hissar i det nya spelet. Jag undrar dock om de finns i byggläge för alla hus eller om det bara kommer finnas i lägenhetshusen. Här ser ni ännu mer nya möbler och så. Alltså det är så himla kulturrikt. Jag älskar verkligen hur allt ser ut. Det kommer bli så himla roligt. Här ser ni lite flera kläder och så. Alltså att det är så här kulturrikt, det kanske inte är den snyggaste stilen, men jag tror i alla fall att det kommer bli väldigt roligt att spela med det. Och inreda hus i nya stilar. Den här bubbelmaskinen påminner mig väldigt mycket om en möbel vi hade i Sims 2. Ni som spelar Sims 2 vet säkert vilken jag menar. Jag tror den kom med universitetsliv. Här står de på balkongen som ni kan se. Och ja, är inte vyn över staden väldigt fin? Jag ser så mycket fram emot att spela det här. För ja, alla de här husen kommer man nog inte kunna bo i. Som ni vet med Sims 4 så ser man väldigt mycket där man inte kan vara. Men jag tycker att det är så himla fint. Kolla på månen och alla stjärnor bara. Alla ljus i staden. Det ser ut att vara en väldigt stor stad. Jag hoppas att den är större än de andra städerna. Men vi får se hur det blir. Det här tror jag är en park. För det skulle finnas någon så här festivalpark. Där det kommer kunna vara 5 olika festivaler. Det påminner lite om Sims 3 årstider. Där vi hade festivaler också för varje årstid. Men ja, här är det väl inte årstidsrelaterade festivaler utan allt möjligt. Jag vet att en festival var någon så här Spice, någonting hette det. Så jag tror att man kan gå dit och äta stark mat. Jag tror i alla fall att det var en festival om jag inte har blandat ihop det med någonting annat. Men här ser ni att det brinner om maten för att den är så himla stark. Och de här simmarna ska ju då äta den i alla fall. Jag vet inte om den här gubben röker eller om man bara äter något starkt så att det puffar ut ett rökmål. Det återstår att se, man kanske ser det i trailern. Jag kommer inte ihåg riktigt. Här har vi en karaokebar som också kommer komma till spelet. Vi ska se vad nästa bild är. Ja, här står de med typ, det ser ut som trollspön men jag vet inte riktigt om det ska föreställa trollspön eller om det ska vara någonting annat men det är säkert roligt i alla fall.
Det kommer också finnas fyrverkerier som vi kan se på den här bilden. Vilket jag tycker är väldigt kul. De ser väldigt fina ut och sådär. Det var alla bilder för min video. Men om ni inte redan har sett trailern, vilket jag gissar att alla redan har gjort, då kan ni bara gå in på Sims, The Sims Sverige, tror jag deras YouTube-kanal heter. Ni kan bara söka på Sims, The Sims någonting, så kommer säkert ni hitta trailern i alla fall. Men själv så tycker jag att det här expansion packet verkar vara väldigt roligt. Ni får gärna kommentera vad ni tycker om det och vad ni skulle vilja ha i nästa expansionspaket och så. Det skulle vara jättekul att veta. Men jag tror det kommer bli jättekul, speciellt med att det är en ny värld som är en stor stad. Det för ju väldigt mycket nytt till spelet och ja, alla dessa liksom nya kulturkläder och kulturmöbler och sånt där. Det tycker jag också för väldigt mycket nytt. Man kommer kunna bygga väldigt mycket nya byggnader och sånt där. Jag är bara jättetaggad för att det ska komma ut. Men vi måste tyvärr vänta till 3 november innan det kommer ut här i Sverige. Vilket är väldigt lång tid. Men tiden går fort så vi kommer nog snart vara där. Jag hoppas ni tyckte den här videon var rolig. Och att ni fick kanske lite ny information eller någonting. Jag vet inte riktigt. Men ja, vi ses snart igen i alla fall. Hej då! Lips, it tasted like those cigarettes.